Vi hälsar varandra välkomna till Kalmar domkyrka denna söndag. Det är söndagen efter jul och den har som rubrik Guds barn. Vi har Paul Torstensson vid orgel och vi har Anna Torstensson med oss vid cello och sång. Vi ska göra så nu att vi ska sjunga psalmen 123 som är vår första psalm. Och jag glömde också säga förresten att dagens kollekt den går till IM, individuell människohjälp. Men psalmen 123. Faderns, Sonens och den helige Andes namn, Herren vare med er, med dig vare och Herren, kan sätta oss. Varje gång vi samlas till mässa så är det en påminnelse till oss alla om bönen, om ordet, om sakramenten och allt det som sker här i detta rum är till hjälp för oss som kristna. Att leva som kristna. Och vi gör som alltid, vi ber en bön om renande och om helande i våra liv. Och så också denna dag. Så låt oss be syndabekännelsens ord. Jag bekänner inför dig, helige Gud, att jag ofta och på många sätt
har syndat med tankar, ord och gärningar. Tänk på mig i barmhärtighet och förlåt mig för Jesu Kristi skull vad jag har brutit. Till dig som ber om dina synders förlåtelse, på Jesu Kristi uppdrag säger jag dig, dina synder är dig förlåtna i Faderns, Sonens och den helige Andes namn. Amen. Och vi tackar vår Herre tillsammans. Gud, vår Fader, tack för att vägen till dig alltid är öppen genom Jesus Kristus. Hjälp oss att leva i din förlåtelse. Stärk vår tro, öka vårt hopp och uppliva vår kärlek. Amen. Helige Herre Gud, helige starke Gud, helige barmhärtige frälsare, du evige Gud, förbarma dig över oss. Barmhärtige Gud, du som genom din son har gjort oss till dina barn, hjälp oss att i hans jordiska ringhet se din himmelska makt så att vi kan vara trygga under ditt beskydd. Genom din son Jesus Kristus, vår Herre. Amen. Vi ska höra dagens första läsning. Och Rolf ska läsa ur Gamla testamentet profeten Jeremias ord. Så säger Herren, rop hörs i Rama, klagan och bitter gråt. Rakel gråter över sina barn, hon låter inte trösta sig, ty hennes barn finns inte mer. Så säger Herren, hör upp med din klagan, gråt inte mer. Du ska få lön för din möda, säger Herren. Det ska återvända från fiendeland. Det finns hopp för din framtid, säger Herren. Dina barn ska vända hem till sitt land. Så lyder Herrens ord. Gud, vi tackar dig. Mm.
Ge nu åt varje syndens slav den frihet du åt Israel. Vi ska höra dagens andra läsning och den är hämtad ur Nya testamentet, Paulus ord i hans Galaterbrev. När tiden var inne sände Gud sin son, född av en kvinna och född att stå under lagen. För att han skulle friköpa dem som stod under lagen och vi får söners rätt. Och eftersom ni har söner har Gud sänt sin sons ande in i vårt hjärta och den ropar Abba, Fader. Alltså är du inte längre slav utan son. Och det är du son. Och är du son har Gud också gjort dig till arvtagare. Så lyder Herrens ord. Gud, vi tackar dig. Vi sjunger salmen 744. Öppna era hjärtan till Gud och hör dagens heliga evangelium. Och jag läser ur evangelisten Sankt Matteus.
När stjärntydarna hade gett sig av visade sig Herrens ängel i en dröm för Josef och sa: stig upp och ta med dig barnet och hans mor och fly till Egypten och stanna där tills jag säger till dig, ty Herodes kom att söka efter barnet för att döda det. Josef steg upp och tog om natten med sig barnet och hans mor och begav sig till Egypten. Och där stannade han tills Herodes hade dött, för att det som Herren hade sagt genom profeten skulle uppfyllas: från Egypten har jag kallat min son. När Herodes märkte att han hade blivit lurad av stjärntydarna blev han ursinnig, och han lät döda alla gossar i Betlehem och dess omnejd som var 2 år eller därunder. Det var den tid han hade fått fram genom att fråga ut stjärntydarna. Då uppfylldes det som sagts genom profeten Jeremia: rop hörs i Rama, gråt och högljudd klagan. Rakel begråter sina barn och låt inte trösta sig, ty det finns inte mer. När Herodes hade dött visade sig Herrens ängel i en dröm för Josef i Egypten och sa: stig upp och ta med dig barnet och hans mor och bege dig till Israels land. Det som ville ta barnets liv är döda. Josef steg upp och tog med sig barnet och hans mor och flyttade tillbaka till Israels land. Men när han hörde att Arkelaus var kung i Judén efter sin far Herodes, vågade han inte återvända dit. I en dröm blev han tillsagd att dra sig undan till Galileen, och där bosatte han sig i en stad som heter Nazaret, för att det som sagts genom profeterna skulle uppfyllas: han skall kallas Nazare. Så blir det dagens heliga evangelium. Lovad var du, Kristus. Halleluja. Dagens evangelium handlar då om vårt barnaskap, att vi är barn utav Gud. Men en person som tar plats i dagens evangelium är ju Josef. Han som var trolovad med Maria och som det sedan då styvfar till Jesus, eller fosterfar om man säger så. Han förstod inte allt det som hände honom och hans familj. Han kunde inte till fullo förstå det där. Han hade redan tidigare i den här texten mött en ängel som berättade för honom att Maria skulle bli havande, honom förutan säga, utav helig ande skulle hon bli havande. Han fann sig i detta, men han kunde inte riktigt till fullo förmodligen förstå allt det som hände honom och familjen. Sedan idag, i dagens text, så möter han återigen en ängel som säger till honom att han ska fly till Egypten för att rädda sin familj. Han kanske inte fattar helheten av det hela, men han gör som ängeln säger och flyr till Egypten. Och sen kommer åter ängeln efter ett antal år och säger att nu är det dags att stiga upp på nytt och återvända, och han återvänder till Nazaret. Men det som jag vill säga med detta, det är det att även om man är vuxen eller barn så kan man inte förstå allt det som
är här på jorden och vår relation till Gud. Vi kan inte till fullo fatta och förstå allt detta. Utan till syvende och sist så handlar det om att våga bära tillit. Att våga förlita sig på Gud trots att man inte förstår. Man säger ju det ofta, tron det är en trotsig tro. Att trots allt så har man tron. Trots allt, trots att jag är den jag är, så får jag ändå kalla mig ett Guds barn. Trots allt. När jag döper barn, och jag döper ganska många barn har det blivit genom åren, så påminner jag alltid om detta. Att barnet, alla barn, är sina föräldrars barn. Men i dopet så får vi tecknet. Vi får bekräftelsen på att vi är ett Guds barn. Att vi är ett Guds barn. För där blir det tydliggjort nämligen genom dopets vatten på barnets huvud. Döps i Faderns, Sonens och den helige Andes namn. Barnet kan inte förstå allt detta som sker. Föräldrarna förstår inte heller allt det som sker. Jag försöker förklara det som egentligen inte går att förklara. Men vi får bära den tilliten att genom detta så är vi också ett Guds barn. Där som jag sa blir det tydliggjort och klart. Att vi döper barn, det är ibland somliga som ifrågasätter. Men det visar på en sak som är väldigt, väldigt tydligt. Att det handlar inte om prestation. Det handlar inte om intelligenskvot eller någonting sådant. Eller kunskapsnivå för att erbjuda dopet. Dopet är någonting som vi får utav nåd. Som vi får ta emot utav nåd. Trots att vi inte begriper eller förstår eller kan förklara allting. Vi är ändå Guds barn. Och det är ju trösterikt att tänka på det sättet. Allt är utav nåd. Det finns en berättelse om en pappa som skulle skriva testamentet. Han hade en vuxen son och ett spädbarn. Men eftersom spädbarnet inte visste vad testamentet var och överhuvudtaget vad ett arv innebar, skulle då bli så att spädbarnet inte skulle få någonting utav arvet, därför att det ändå inte begrep någonting. Nej, som Paulus skulle ha sagt, bort det. Självklart så är det så att barnet har lika stor rätt, trots att man inte förstår, liksom den vuxna sådan. Vi är barn till Gud. Och Gud är vår fader. Och liksom vi när vi lever i en familj, när man växer upp med sina föräldrar, man fattar ju inte vad föräldrarna gör alla gånger. Men man förlitar sig på att det de gör är ändå till sin eget bästa och till allas väl och ve om det är en god familj. Gud är vår fader och Jesus är vår broder. Vi har ett barnaskap hos Gud. Vi har ett syskonskap med Jesus Kristus. Och den helige ande finns där vid vår sida på livets väg. Så den här dagen och den här dagens evangelium, liksom Josef visade tillit som ett barn utav Gud och tillit för hela sin familj till ängelns röst, till Guds sändebud helt enkelt, så har vi också att öva oss och leva i denna tillit till vår fader. Så det är, kan man säga, dagens läxa. Vi är barn till Gud och Kristus är vår broder. Amen. Vi stämmer så nu in i kyrkans tro och vi säger tillsammans:
Vi tror på Gud Fader allsmäktig, himmelens och jordens skapare. Vi tror också på Jesus Kristus, hans enfödde son, vår Herre, vilken är avlad av den helige Ande, född av jungfru Maria, pinad under Pontius Pilatus, korsfäst, död och begraven, nedestigen till dödsriket, på tredje dagen uppstånden igen ifrån de döda, uppstigen till himmelen, sittande på allsmäktig Gud Faders högra sida, därifrån igenkommande till att döma levande och döda. Vi tror också på den helige Ande, en helig allmänlig kyrka, det heliga samfund, syndernas förlåtelse, det dödas uppståndelse och ett evigt liv. Amen. Låt oss
Låt oss be. Gud, hjälp oss att hitta vår styrka i din kärlek. Tack för att du hör bön och möter oss med kärlek. Vi tänker på barnen över hela världen, i rika och fattiga länder, med olika behov och drömmar. Tack för barnens styrka och glädje och för allt som barn kan lära vuxna om livet och om kärleken. Håll din hand över alla barn som har det svårt och som tvingas bli vuxna för tidigt. Ta i din famn alla vuxna som inte vill kännas vid barnet inom sig. Tack för att du hör bön och möter oss med kärlek. Vi ber för alla som i denna tid lider under oro för sina anhöriga, för sin framtid, sin ekonomi och sin hälsa. För de som blivit sjuka och nu vårdas i hemmet eller på sjukhus. För de som vårdar, ger dem uthållighet, kraft och tålamod. För våra äldre, för de som bor hemma och för de på äldreboenden och för deras vårdpersonal. För alla som förlorat sitt arbete och sin försörjning. För jordens alla fattiga som upplever sig utan hopp. För forskare och politiker om vishet och klokhet, kloka beslut. Om lösning på denna kris och ett slut på smittans framfart. För våra egna nära och kära. För oss själva och vår livssituation. Tack för att du hör bön och möter oss med kärlek. Vi är dina barn i kyrkan. Din kärlek är det dyrbaraste vi har. I den får vi vila. Av den får vi frimodighet. Ur den får vi kraft att stå upp mot orättfärdigheten. Vi lyfter fram alla som i människors ögon är oansenliga och ber om hjälp att det minsta ska få vara det största i vår församling. Tack för att du hör bön. Möt oss med kärlek. Lär oss att våga tro att vi är dina barn. Tack för att vi inte får plats hos dig för vår styrkas skull eller för våra prestationers skull utan för din nåds skull. Låt vårt hopp om att höra hemma hos dig växa till visshet och förtröstan. Vi ber för Alexander och Ludvig och vi ber för bönerna på dessa lappar. Och vi ber för det omnämnda i saknadsträdet. Vi kommer i tystnad med det som ligger närmast vårt hjärta. Tack för att du hör bön och möter oss med kärlek. Tack för att vi är dina barn, älskade av dig. I Jesu namn. Amen. Vi ska nu sjunga psalmen 115. Vi dukar altarets bord under denna psalm. Och jag vill återigen påminna om kollekten för den här söndagen. IM, och det är en församlingskollekt.
Upplyft era hjärtan till Gud. Låt oss tacka Gud, vår Herre. Ja, sannerligen du ensam är värd vårt lov, allsmäktige Fader, helige Gud. Dig vill vi prisa och välsigna genom Jesus Kristus, vår Herre. Ty så älskade du världen, att du lät din son bli människa för vår skull. I honom är vi ditt folk, frälsta från mörkret till ditt underbara ljus. Därför vill vi med dina trogna i alla tider och med hela den himmelska härskaran prisa ditt namn och tillbedjan du sjunga. Lovad är du, himmelens och jordens Herre, som så älskade världen att du gav den din enda son, för att den som tror på honom inte ska gå förlorad utan ha evigt liv. Vi tackar dig för den frälsning du berett oss genom Jesus Kristus. Sänd din ande i våra hjärtan och tänd en levande tro. Helga genom din ande detta bröd och vin, gåvor av jordens frukt och människors arbete, som vi bär fram inför dig, och vi tackar dig för att vi genom dem får del av Kristi kropp och blod. Den natt då han blev förrådd tog han ett bröd, tackade, bröt och gav åt lärjungarna och sa: tag och ät, detta min kropp som blir utgiven för er, gör det till min åminnelse. Likaså tog han kalken, tackade och gav åt lärjungarna och sa: drick av den alla. Denna kalk är det nya förbundet genom mitt blod som blir utgjutet för många till syndernas förlåtelse. Så ofta ni dricker av den, gör det till min åminnelse. Därför firar vi detta trons mysterium. Kristus har död, Kristus har uppstått, Kristus kommer åter. Helige Fader, vi firar denna måltid till åminnelse av din sons lidande och död, uppståndelse och himmelsfärd. Av livets bröd och välsignelsens bägare ger du oss att äta och dricka in till den dag då han kommer åter i härlighet. Vi ber dig, se till hans fullkomliga och eviga offer med vilket du har försonat världen med dig själv. Och låt oss alla genom den helige ande förenas till en enda kropp och fullkomnas till ett levande offer i Kristus. Genom honom, med honom och i honom, i den heliga andes enhet, till dig Gud Fader allsmäktig, all ära och härlighet, från evighet till evighet.
Vi ber så Herrens bön högt tillsammans. Vår Fader, du som är i himlen, låt ditt namn bli helgat, låt ditt rike komma, låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver och förlåt oss våra skulder, liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten och äran i evighet. Amen. Brödet som vi bryter är en delaktighet av Kristi kropp. Så är vi fastän många, en enda kropp. Ty alla får vi del av ett och samma bröd. Herrens frid vare med er. Guds lamm som borttager världens synder, förbarma dig över oss. Guds lamm som borttager världens synder, förbarma dig över oss. O Guds lamm som borttager världens synder, giv oss din frid. Allt är så nu tillrätt. Vi samlas här framme i koret. Låt oss så nu tacka och be för det vi fått dela. Herre vår Gud,
vi lovsjunger och ärar dig för att du lät din son födas i världen och bli människa som vi. Vi tackar dig för hans gudomliga närvaro i våra liv och ber om hjälp att återspegla hans kärlek i världen. Amen. Vi sjunger så nu den sista psalmen, psalmen 129, versen 6. 129, versen 6. Öppna era hjärtan till Gud och ta emot Herrens välsignelse. Herren välsigne er och bevara er. Herren låter sitt ansikte lysa över er och vara er nådig. Herren vänder sitt ansikte till er och giver er frid. I Faderns, Sonens och den helige Andes namn. Vi har så då nu firat söndagen efter jul, högmässa i Kalmar domkyrka. Och jag vill bara passa på att säga att det här var min sista högmässa efter nästan 16 år i tjänst här i denna vår kyrka. Så jag vill tacka för nåden och privilegiet att jag har fått vara här, och så önskar jag domkyrkoförsamlingen all Guds rika välsignelse i dess fortsatta arbete. Och jag säger då till sist, låt oss gå i frid i vår Herres Jesu Kristi namn.